allihopa! Idag tänkte jag att göra en video på svenska igen. En av mina sommarspråkläromål var att göra en video på svenska igen. Så idag tänkte jag att berätta om hur jag började att lära mig svenska. Jag tror att jag var 15 när jag gick till Sverige första gången. Jag gick med min familj och vi stannade en vecka i Dalarna och en vecka i Skåne. Jag tyckte om Sverige väldigt mycket. Jag älskade naturen och de svenska människor var väldigt snäll. Jag tyckte också mycket om språket. Jag tyckte att det lät väldigt roligt och när vi kom hem, jag köpte en bok, Uitgesproken Zweeds. Den var en nederländsk bok för att lära dig svenska. Och jag tyckte inte så mycket om den. Den var väldigt fokuserad på grammatik och den var lite tråkig. Så jag började i boken men jag använde den inte så mycket. När jag var 16, jag gick till Sverige igen för att min skola ville att jag gjorde en framtidspraktik. De ville att jag gjorde något jag ville göra när jag var vuxen. Jag visste inte vad jag ville göra när jag var vuxen, men jag tänkte kanske vill jag bo i Sverige när jag är vuxen. Så jag gick till Sverige för 2 veckor. Jag arbetade på en bondgård. De människor jag stannade hos var väldigt snälla igen. Jag talade inte svenska med dem för att jag visste inte så mycket svenska och jag var också lite rädd. Men jag lärde mig nya ord för att jag lyssnade på de människor jag stannade hos och jag läste svenska omkring mig. Så det var bra för min svenska. Nästa gång jag gick till Sverige, jag köpte 3 böcker. Jag köpte Hungerspelen av Suzanne Collins, Genom dina ögon av Stephanie Meyer och en annan bok också. Ingen sommar utan dig av Jenny Han. Men Ingen sommar utan dig var andra boken i en serie, men min svenska var inte så bra så jag visste inte att den var andra boken i en serie. Jag började läsa Hungerspelen men det gick väldigt långsamt för att jag visste bara flera ord. Det tog så länge och jag tror att jag bara läste hälften av boken. Efter jag hade avslutat gymnasiet, jag gick till Sverige igen och tog en svenska kurs i Stockholm för 2 veckor. Jag köpte 2 nya böcker. Jag köpte Rivstart 1A och 2A, den textbok och den övningsbok. Och den var jättebra. Den är helt på svenska så jag tycker att det är lite svårt att använda om du har inte en lärare, men för mig det var väldigt bra. Kursen var bara 2 veckor men jag lärde mig så mycket. Lärarinnan var väldigt bra. Vi gjorde hela boken, så A1 och A2. När jag kom hem igen, jag började att läsa Hungerspelen igen från början. Och den här gången, det tog inte så länge för att läsa boken. Jag tror bara 1 eller 2 månader. Den här gången jag kände många mer ord så det var inte så svårt att läsa boken. Och den var också inte så svårt för att jag har redan läst boken på nederländska och jag har också sett filmen så jag kände igen historien. Efter jag läste Hungerspelen, jag läste också Genom dina ögon men
boken var väldigt lång. 600 sidor jag tror, så det tog väldigt lång, men jag tror att det är väldigt bra att jag läser den för att jag lär mig så mycket nya ord. Efter jag hade läst de 2 böckerna, jag fick en ny bok, Rivstart B1 och B2, den textbok, och senare jag köpte också den övningsbok. Och jag köpte också många läsböcker och jag började att läsa mer på svenska, men också titta videor på svenska och lyssna svenska. Jag tittar många YouTube-videor på svenska och jag tittar också videor på svt.se, jag tror. På svt.se du kan titta tv-program på svenska. Jag kan inte se allt för att jag är utomlands, men det finns flera program jag kan titta. Nu är jag bara i kapitel 4 av den här boken. Den har 18 kapitler. En av mina språkläromål var också att avsluta den här boken, men jag vet att jag ska inte jag vet att det kommer inte att hända. Men jag hoppas att jag kan avsluta den här boken den här år. Nästa boken jag tänker att läsa på svenska är den här boken, Mio min Mio av Astrid Lindgren. Den är en barnbok, men jag tyckte väldigt mycket om Astrid Lindgrens böcker när jag var liten. Jag har aldrig läst Mio min Mio, men jag tänker att jag ska också tycka om den här. Så den här var en liten historia om hur jag lärde mig svenska. Jag hoppas att du tyckte om den. Tack för att titta och hejdå!